Varmt välkomna till det här samtalet som vi spelar in för Blåsmusikens dag den 22 maj 2021. Idag är det den 11 maj och vi som deltar sitter utspridda på olika platser, digitalt uppkopplade som så ofta i de här pandemitiderna. Initiativtagare till samtalet är Nätverket för professionell blåsmusik i Sverige, bildat 2016 på initiativ av Kungliga Musikaliska Akademien, i syfte att värna och utveckla blåsmusiken i Sverige. Jag heter Helena Westman och mitt uppdrag idag är att moderera samtalet. Till vardags är jag rektor för Kungliga Musikhögskolan i Stockholm. Och innan jag slog in på den musikadministrativa banan var jag yrkesverksam som blåsare, som klassisk skolad trombonist. Och min utbildning fick jag på Kungliga Musikhögskolan, KMH. Med mig i samtalet har jag Gunilla Svantorp från Socialdemokraterna, ordförande utbildningsutskottet och riksdagsledamot sedan 2010 för Värmlands läns valkrets. Innan dess var hon landstingsråd i Värmlands läns landsting 2003-2010 och vice ordförande i landstingsstyrelsen 2006-2010. Ordförande i utbildningsutskottet har Gunilla varit sedan 2018. Hon har tidigare bland annat varit ersättare i kulturutskottet. Vi har också med oss Christer Nylander från Liberalerna, ordförande i riksdagens kulturutskott. En veteran i riksdagen, riksdagsledamot sedan 2002 för Skåne läns norra och östra valkrets och ordförande i kulturutskottet sedan 2018. Och ersättare i finansutskottet bland annat. Tidigare har Christer bland annat varit vice ordförande i utbildningsutskottet. Och så har vi Sofia Westergren från Moderaterna, arbetande suppleant i finansutskottet. Riksdagsledamot sedan 2018 för Västra Götalands västra valkrets. Och innan dess kommunpolitiker i Stenungsund från 2010. Och där kommunalråd och kommunstyrelsens ordförande 2013-2017. Och som riksdagsledamot så är hon aktiv i många av riksdagens utskott. Ni är varmt välkomna alla tre. Jag är jätteglad att ni vill vara med i det här samtalet med alla era kompetenser. Och jag tänkte, vi värmer upp med en självklar temperaturmätning. Spelar ni eller har ni spelat något blåsinstrument och hur kom det sig i så fall? Gunilla, du får börja. Ja, nej, tyvärr inte. Jag har aldrig spelat någonting. Jag kan inte. Däremot har mina barn spelat, men tyvärr inga blåsinstrument, utan fiol och gitarr, lite piano. Så att nej, nej, det är inte min värld. Mm. Har du varit aktiv i kulturskolan på något sätt? Nej, inte jag då, men mina barn har. Mm. Du har hängt där mycket i alla fall. Så är det. Mm. Så är det. Christer. Jag har gissat att du har ett litet annat svar. Du har spelat. Jag var inte förflytt här. Tyvärr ett tag sedan jag spelade på den. Och det är ganska länge sedan jag kunde spela på den. Men någon gång i framtiden ska jag väl börja igen, tänker jag. Det är aldrig för sent. Hur kom det sig att du började spela flöjt? Musikskolan. Jag började med blockflöjt och gick sedan över till tvärflöjt. Och spelade 4-5 år, tror jag. Ja, härligt. En bra erfarenhet av sig. Mm. Hur är det för dig, Sofia? Har du spelat något instrument, något blåsinstrument? Ja, det var väl lite blockflöjt där när alla skulle göra det. Och gick man i tredje klass eller så. Och sen, men sen blev det inget mer efter det? Nej, jag var inget bra på det alls. Så att det fick nog sluta där. Jag har mer varit, i mitt fall är det hästar och ridning. Och det har min dotter tagit över nu. Så att jag är mest hästskötare och rider och sådär. Härligt, härligt. Det är aldrig för sent att börja med musikinstrument. Man ska bara vara ihärdig. Det vi ska prata om idag är den svaga återväxten bland blåsmusiker i Sverige. Och som bakgrund så har vi en orkesterundersökning som genomfördes tidigare i år på initiativ av Blåsarsymfonikerna i Stockholm i samverkan just med Nätverket för professionell blåsmusik i Sverige, Riksförbundet Unga Musikanter, Sveriges Orkesterförbund och Kulturskolerådet. Och 131 fritidsmusicerande orkestrar besvarade enkäten. Och svaret var entydigt.
att återväxten bland blåsmusiker är så svag att orkestrarnas existens hotas. Det är orkester som har kontinuerlig verksamhet som svarar på enkäten. De har repetitioner, konserter och andra framträdanden. Och det finns ju många utmaningar för dem. Och den allra svåraste är att rekrytera musiker. Och allra svårast är det att få tag på människor som spelar och bo och fagott. Men det är också svårt att besätta stämmorna för eufonium, tuba, trombon och valthorn. Sen ser man ju andra utmaningar med ekonomin och med möjligheten att anlita externa krafter och publikarbetet om man vill ha mer samarbete med det professionella musiklivet. De säger att det här rekryteringsproblemet har förvärrats det sista decenniet. Och den främsta orsaken anser de vara krympande eller helt nedlagda kulturskolor. Någon uttrycker det som att återväxten från kulturskolan är sviktande, både vad gäller val av instrument och nivå på kunskap. Och lite fakta i det är att Sveriges orkesterförbund som organiserar fritidsorkester i Sverige minskade antalet medlemmar med 20% mellan 2014 och 2017. Nu har det planat ut, men orkestrarna krymper, de har färre medlemmar. Kulturskolorna säger att de ser ett vittsvikande intresse för blåsinstrument och de ser en stor brist på instrumentalpedagoger. Från folkhögskolorna säger man att många får nu lägga ner sina musiklinjer för att det är för få som söker. Och till högre musikutbildningen finns det också en svag nedåtgående trend. Och vi på KMH har på totalen tappat ungefär 18% på 7 år. Och det är framförallt inom lärarutbildningen som det kommer få sökande på blåsinstrument. Vi kan fortfarande utbilda väldigt duktiga blåsmusiker, men det finns en brist på blåsinstrument och det är både på bredden och det kommer att på sikt också utmana spetsen. Och när vi är på den riktiga spetsen, då är det en utmaning i hela Europa. Den symfoniorkester som vill rekrytera en soloblåsare på brass eller träblås kan få söka 10 år innan platsen är besatt. För att alla konkurrerar om de får riktigt spets, den riktigt, riktigt toppmusikerna. Så det här är en konstform som vi är rädda ska dö ut. Men är det problem? Ska vi inte bara följa med tiden och låta blåsmusiken tystna? Eller har ni i panelen några konkreta idéer om hur vi ska vända trenden? Vad säger ni? Ordet är fritt. Är det här ett problem? Det är väl klart att det är ett problem. Det är ju en viktig del av svensk kulturliv, men också en viktig del av det svenska kulturarvet som sen inte kommit att höras längre. Så det är klart att det är ett bekymmer som vi står inför och som man måste ha en ganska långsiktig strategi för att möta, tror jag. Det är ingenting som man kan lösa med quick fix, utan det handlar ju om att återuppbygga intresset redan från kulturskolan och framåt. Har du tankar om hur man kan göra det? Ja, det finns många saker man kan göra. Dels så får man fundera lite grann på vilka drivkraft som finns och varför folk inte väljer att engagera sig. Och det är ju alltid från ungdomskultur till inställning till det hårda jobb och den beslutsamhet som krävs för att man ska bli riktigt duktig på någonting. Det kanske är så att det är en allmän trend som gör att det är svårt att rekrytera folk till att engagera sig i det där. Sen finns det säkert också finansiella orsaker. Det är dyrt ibland. Ett instrument kan vara dyrt, men ibland är det också dyrt att vara med i kulturskolan. Så att säga. Och när man då konkurrerar med mycket annat så är det klart att risken ökar för att man... För att man väljer bort det. När jag var ung så fanns det inte så mycket utbud att välja mellan. Och då blev det liksom detta en självklarhet att man skulle, som sades innan, man skulle spela blockflöjt och då var det vägen in där så att säga. Mm. Det finns många utmaningar att ta tag i. Verkligen. Vad säger ni andra? Jag håller med Christer om just det där med att förr på något vis, om jag säger förr så menar jag när jag var liten. Så, nej, men alltså börjar man med någonting så fick man ju vackert hålla på. Liksom. Lite grann så var det, oavsett om det var gymnastik eller musik eller vad det nu var. Idag är det ju liksom lite annat. Man ska testa på allting och man får gärna sluta när man vill om det kommer något annat som är roligare. Liksom. Så att det är lite annan. Det är lite annan syn på det. Men jag tror ju också att kulturskolorna är oerhört viktiga och att de också
är viktiga att alla kan vara där. Att det inte är pengar som avgör om man deltar eller inte. Så det är ju en jätteviktig fråga. Vad säger du, Sofia? Alltså, det här är ju väldigt intressant. Vad är det som händer? Varför är det så många saker som vi har svårt att motivera våra barn och ungdomar till att göra? Att blåsinstrument och kultur och musik, att man spelar musik och samtidigt med idrott och träning och allting. Alltså det leder ju ändå till något bra. Alltså vi ser ju ändå samband till ett informationshämtande, en kunskapslyft om man jobbar med de här bitarna som kultur, musik, träning, idrott, allting. Alltså, vi behöver ju ha alla bitarna så att man motiverar alla barn och ungdomar i något. Så ser jag. Alltså, hela paletten behövs ju för att vi ska ha ett fungerande samhälle hela vägen. Att jag inte är så duktig på att spela blockflöjt betyder ju inte att jag inte uppskattar. Utan jag uppskattar ju väldigt mycket att få höra en orkester och gärna live. Alltså det är ju en jättemäktig, fin upplevelse som man önskar att alla ska få uppleva. Och då behöver vi ju även få till rekryteringen. Nu har du ju 3 olika partier här representerade och vi ser ju också en vikande trend i våra ungdomsföreningar och få till nyrekrytering till att bli en politiker. Så att vi har ju hela bredden där vi önskar oss mer barn och unga egentligen. Och just nu håller jag på att tampas med min 9-åring hemma och säger att du behöver ju ha någonting annat som kan konkurrera med tv-spel och datorer och stillasittande fritid. Du får göra vad du vill, bara du gör någonting. Och skulle han vilja spela ett blåsinstrument så hade jag sett det helt utmärkt som en konkurrent till dataspel. Så att jag hoppas på inspel här nu. Ja, men det är bra. Härligt. Det finns lite konkreta förslag vad vi skulle kunna göra åt det här. För nu har vi haft lite fördiskussioner i ärendet om blåsmusiken i olika sammanhang. Ett viktigt förslag är ju att faktiskt tillsätta den här parlamentariska musikutredningen som var på tal innan pandemin. Som ju du var med och drev frågan om, Christer, i riksdagen. Ett annat är ju att se över verkligen musikundervisningen i skolan. Där finns ju mycket forskning som visar på hur betydelsefull musik och andra estetiska ämnen är. För inlärning i sin egen rätt förstås, men också för inlärning i andra ämnen och arbetsmiljön. Jag har hört till dem som hävdar att det ska återinföras obligatorium för estetiska ämnen i gymnasiet. Det vet jag att inte alla håller med mig om. Och jag tycker också att det är viktigt att kulturskolan kan vara på skoltid för en fråga om jämlikhet. Och sen finns det ju också den här frågan som vi många tycker att kulturskolan borde vara en lagstadgad verksamhet. Och jag vill här göra tillägget att vi borde sätta en procentsats för hur många som ska delta i kulturskolan. För idag når kulturskolan 11% av alla 9-19-åringar. Jag tycker att det borde åtminstone vara 20%. Ett annat förslag är att öka det statliga kulturskolebidraget som är nu 200 miljoner med ytterligare 100 miljoner för blåsmusik. Och också finansiera pilotprojekt där vi ska verkligen utveckla metoderna för att rekrytera barn och ungdomar som vill spela. Och sen finns ju också det här med kultursamverkansmodellen. Blåsensamler är idag hotade till sin existens. Ska staten gå in och stötta det? En mängd idéer. Och det är ju frågan till er, vem ska driva sådana här frågor och hur mycket, det kostar ju pengar. Jag tänkte, för det brukar vara så att alla de här diskussionerna, de slutar ju en diskussion om pengar. Men jag tänkte, vi tar dem en gång så vi har klarat av det. Så alltså, vem äger de här frågorna och hur mycket ska vi liksom kunna satsa av statliga medel? Och också det här, kan vi liksom gå in, hur mycket vill staten och kan staten gå in i de här frågorna? Men när vi börjar, vem kan driva de här frågorna och hur mycket är det värt i pengar? Ordet är fritt. Men det, vi tre som är med på detta samtalet från politikens sida kan väl hjälpas åt i olika delar. Sen är det väl så att vi
har lite olika ingångsvärden i den. Hur mycket ska staten lägga sig i? Hur mycket ska staten styra kommunerna gör? Hur ska man prioritera musiken gentemot andra kulturformer och så vidare? Så det finns ju mycket att göra, men jag tror att efter pandemin här så kommer det att finnas ett ökat intresse och en ökad förståelse för vad viktig kulturen är för livet. Mm. Oj, nu. Mer beredd att satsa pengar på det. Ja. Men hur mycket tror du är beredd då? För nu har du ju gjort stora satsningar i pandemins spår och vi i kulturlivet hoppas ju att de pengarna ska finnas kvar. Hur stor chans har vi det? Ja, man kan väl säga att det har varit lite enklare att få stöd för tanken att ha krisstöd än att satsa långsiktigt på kulturen, och nu är det väl dags att vi växlar över det där, för att krisstödet har ju inte täckt alla problem, och dessutom så har ju krisen visat att det finns ganska långsiktiga strukturella brister och problem i kulturlivet som nu också, så att nu finns det ju en tanke om att man ska återstarta, men det måste också återuppbyggas en del. Mm. Absolut. Man måste komma ihåg hur otroligt många individer som är inblandade i kulturlivet. Så att stora stödpengar blir ändå väldigt lite per individ. Vad säger ni andra? Hur mycket pengar är det värt det här? Och är det en fråga som staten ska driva blåsmusikens framtid? Men det är ju lite grann så. Alltså man går ju alltid in i det kommunala självstyret. Till att säga. Det är väldigt svårt eftersom... Dels vill man ha pengar ifrån staten, men man vill själv avgöra vad man gör med dem. Riktade statsbidrag brukar ju inte vara jättepoppis ute i den kommunala världen. Det vet jag när jag var själv aktiv, att det ville man ju absolut inte ha, för man vill ju själv styra. Men jag tänker också utifrån det du inledde med, att visst är det inte bara pengar som är viktigt, utan det är ju också utbildade musiklärare och personer som faktiskt spelar själv så att de unga kan se att det finns. Det är ju också en bristvara. Mm. Men sen är det klart vilka som driver, ja, men det måste man ju göra tillsammans, tänker jag. Alltså dels om man nu kommer överens om i politiken att det här är viktigare än någonting annat, ja, men då måste det vara politiken som driver, men samtidigt måste det vara andra som driver också, annars händer det ju inget. Liksom. Mm. Ja, och där finns det ju en väldigt drivkraft i musiklivet nu, alltså verkligen samordna oss, säger, för att vi är många parter nu som vill verkligen ta tag i det här. Men vi kommer behöva politiskt stöd, tänker vi, i arbetet. Men då det kommunala självstyret, Sofia, du har ju precis ganska nyligen varit kommunalråd, och du tycker väl säkert inte om när jag säger det, att staten ska gå in och styra. Eller vad säger du? Ja, men det kommunala självstyret är ju viktigt, och det måste ju prioriteras så att vi inte trampar kommunalråden på tårna. Och jag tänker också att musikskolan här har en viktig roll att driva på, och att vi har en blåsmusik som fungerar. Men exakt hur detta ska göras och hur mycket statliga pengar eller pengar på totalen som ska in. Alltså, någonstans har man ju ändå en önskan att det där ska bära sig själv, och att vi kommunmedlemmar ska liksom ge dem största pengar, så att det ska uppskattas, så att det ska betala sig från köp-sälj, alltså en handel. Att det är det som ska fungera och vara styrkan i blåsmusiken också. Och sen tycker jag att kulturskolan är viktig och att det ska komma alla till del. Så det är liksom två bitar här. Nu är det ju ingen orkester kan klara sig på köp och handel. Alltså hela vårt institutionsnätverk inom kulturlivet behöver verkligen subventionering, för det går inte att få lönsamhet. Jag har jobbat mycket med frågorna, jag jobbar mycket med sponsring, och även om man är väldigt framgångsrik så kanske man kommer upp i 5-10% av omsättningen i privata medel, plus biljettintäkter som kanske ligger på en 20%, men sen är det svårt att få ihop det. Men jag kanske ska gå in då, för en jätteviktig fråga är ju grundskolan, och här ser vi ju då, vi som är i den här branschen, att det finns ju en ojämlikhet kring musikundervisning i skolan, och det börjar redan i förskolan. Och jag som då är rektor för en musikskola ser ju att det här är ju en väldigt viktig fråga för oss. För det tar ju ungefär 10 år från att man börjar med ett instrument att man är mogen och söker till en högskola. Och det handlar inte om att man inte varit flitig, utan det är motorik som ska utvecklas. Det är massa saker som det tar tid att växa till. Och då ser vi musiklivet väldigt bekymmer på många brister i utbildningskedjan.
Och det börjar på förskolan, där det inte alls är längre självklart att barn får lära sig sjunga och hitta sin röst på ett bra sätt. Och musik nämns inte som ett eget ämne i läroplanen för förskolan. Vi ser brister i förskollärarutbildningen, att de estetiska ämnena har väldigt, väldigt litet utrymme. Vilket gör att den som inte har med sig ett konstnärligt uttryck har ingen chans att lära sig det under sin utbildning. Musikundervisningen i grundskolan fungerar väldigt bra på många ställen, men kan vara väldigt, väldigt bristfällig på andra. Det finns ingen jämlikhet här. Och jag vet skolor som inte ens har musikundervisning i grundskolan, fast det står i läroplanen. Vi ser en brist på behöriga musiklärare på alla nivåer i skolan. Och vi är nu väldigt oroliga för elevens val i grundskolan, som är ett ämne som har använts väldigt mycket för att förstärka musikundervisningen. För de som vill ha lite extra och som har använts som en brygga över till musikskolan för de som inte har föräldrar som ser till att man kommer dit. Elevens val minskades 2019. Nu är det förslag att det ska ta oss helt. Och det är vi väldigt oroade för. Landets musiklärare oroar sig för det. Och sen var det här med kulturskolan på skoltid. Och sen var det estetiska ämnen på gymnasiet. Det har lett till att det är ingen meritering där. På vissa håll erbjuder man inte längre musikundervisning. För det finns inte underlag och har tjänsterna kvar längre. Och så är estetiska programmet som är jätteviktigt för oss som utbildar musiker. För vi vet att många får verkligen tag i kroken där. Att nu ska jag satsa på det här. Så att det finns ju mycket som oroar. Och det oroar oss väldigt mycket. För det finns som sagt mycket forskning som visar hur viktig musik och andra konstnärliga ämnen är. För oss som människor och för elever i skolan. Och jag ska säga då att jämlik musikundervisning i grundskolan är både en fråga om återväxt men också om samhällsklimatet. Jag ska säga innan, en vanlig utbildningsväg för den som kommer till en musikskola är att man har gått, man musicerat i förskolan eller med sina föräldrar, grundskola har man gått förstås, kulturskola, estetiskt gymnasium, sen går man gärna folkhögskola några år och sen går man på nationella och internationella kurser och mästerklasser. Sen söker man musikhögskola, går några år hos oss, söker sig utomlands och sen kanske man är musiker. Så här är ju en lång steg. Men då igen, mycket av det jag sa, det är inom ramen för kommunala självstyret. Men det finns ju en del saker som ni som riksdagspolitiker kan påverka. Och det är ju musikens plats i förskollärarutbildningen, läroplanen i förskolan, elevens val i grundskolan som är en brännande fråga nu, kulturskoleundervisning på skoltid, estetiska ämnen på gymnasiet och dimensionering av gymnasieprogram som gör att estetiska program kan vara kvar. Det blev en jättelång rad det här. Men det finns ju, det här ligger ju liksom inom ert påverkansområde. Så vad kan ni göra? Ja, ska jag börja då? Alltså det, inom vårt, ja, en del ligger ju inom vårt påverkansområde självklart. Men när det handlar om elevens val där, då är det ju ändå Skolverket. Det kommer ju aldrig upp till oss på riksdagsplan. Liksom när man ändrar skolplanerna eller de här planerna. Utan det... Men ni kan ju prata med regeringskollegor. Absolut, absolut. Men det som man har sett där och som ändå är förändrat, alltså, vad ska jag säga, syfte till att man ändrar det är ju att det ser så himla olika ut. Och att det faktiskt är väldigt ojämlikt. Sen ska man också veta att det finns ju en diskussion om kärnämnena. Det har ni ju inte missat, tror jag, någon, oavsett vart man än är. Man får för lite mattekunskaper till exempel. Och det är klart att ska man öka på något så måste man plocka bort någonting annat. Det är ju alltid så. Men jag inser också att det är, och vi har ju drivit, i mitt parti har vi ju drivit länge att vi vill ha tillbaka de estetiska ämnena i gymnasiet. Men vi har ju fått stryk på det senare 2018 i riksdagen. Så, nej men jag tycker också att det är jätteviktigt. Sen tror jag att det här med att ha musikskola på skoltid, jag tror att det funkar där man är pragmatisk, skulle jag på att säga. Alltså där man ändå inser att vissa elever, jag som bor på glesbygden, jag vet ju det, att kan man inte spela när man ändå liksom är på skolan, då blir det ingen spelning. Och jag tror att man löser det på något vis genom att se till att det inte alltid är samma timme som försvinner. Att det inte alltid är samma svenska timme till exempel som försvinner. Det som jag tar med mig härifrån, det är det du sa om musiklärare, alltså musiken i utbildningarna. Det ska jag definitivt grotta lite mer i. Mm.
Jag kan säga det när det gäller matematiken och satsningar. Så Sveriges ingenjörer har precis kommit en rapport där man besviket konstaterar att den här satsningen med den stora utökningen av matematiken har inte gett resultat. Det har inte förändrat resultaten. Och vi som är då från det estetiska området blir ju bekymrade, för att det är ju många av de här konstnärliga ämnena som har drabbats av den satsningen. Även om vi för matematik, nu tar jag verkligen inte emot matematiken. Men det finns mycket forskning på ämnet. Bland annat en stor schweizisk studie där man tog timmar från bland annat matematik och modersmålet för att lägga det på extra musikundervisning. Och man hade studiegrupper, de som gick som vanligt, inte hade minskat i de här ämnena, matematik och de andra ämnena. Och de som fick extra musik men hade kvar de ämnena fast med färre timmar. Det man såg när man jämförde grupperna att resultaten i matematik blev inte sämre. Det som hände det var att eleverna blev bättre på musik. Men de var lika bra i matematik som i de många timmarna. Och det här är vår klo i argumentationen nu. Det här är jätteviktigt att se. Det finns massvis med forskning om stark koppling. Det finns en stor amerikansk sammanställning av satsningar på estetiska verksamheter för barn och unga. Där man ser en stark koppling mellan social kompetens och välmående. Man ser en ökad benägenhet att gå vidare till högre studier. Man har kvalitativ musikundervisning i estetiska ämnen. Och man ser att det här, den kunskapsresan blir störst för elever från utsatta områden. Både när det gäller studieresultat och social förmåga. Så borde vi styra om i skolan. Vad säger ni andra? Jag tycker att det låter intressant. För det den forskningen har kommit mig till del också, att det är ju viktigt att man har antingen musik eller så idrott, eller gärna båda två sakerna, att det får då en synergieffekt som ger kunskapsinhämtningen ökar. Mm. Så att jag är helt med dig i det resonemanget, absolut. Jag också, det finns väldigt mycket som talar för att det verkligen är så. Sen tänker jag att vi kan väl fundera lite grann extra på förskolan, för jag tror det är rätt viktigt att komma rätt från början. Jag har ju hört de signalerna som du nämner, nu har jag hört förut också. Och samtidigt är det så intressant att förskolans pedagogik, språkutveckling, handlar väldigt mycket om rim och ramsor som ligger ganska nära musiken på något sätt. Så att det där kan man säkert arbeta in på något smart sätt. Men jag tänker också att det finns ju risker med detta, att det blir fel från början, och att man där också tappar sitt musikaliska självförtroende i tidig ålder, inte minst det här med röstanvändande och sånt där. Så att förskolan är rätt viktig för att få en riktigt bra start och få ett tidigt intresse som man sen kan gå vidare. Ja, alltså det är ju oerhört centralt att få lära sig sjunga, hitta sin röst som barn. Det är när jag möter människor som inte alls håller på med kultur. Det är de oftast det mest ledsna över när man börjar prata om att jag jobbar med musik. Och så här, och jag kan ju inte sjunga. Så och så här, alla kan sjunga och alla kan lära sig sent i livet. Men det är ju så oerhört centralt att ge barn rätt till det uttrycket, tänker jag. Så det är ju viktigt. Och sen är det viktigt, den här forskningen visar ju också att det är väldigt viktigt att det är kvalitet på musikundervisningen. Så att det vill jag också säga att skicka med till alla kommunala huvudmän att det är viktigt att musiklärarna har bra förutsättningar för sin undervisning. Och det där kan väl också vara en del av förklaringen på det här med matematiken, att det är inte bara att öka antalet timmar, utan de också har kvalitet i de timmarna som du lägger till. Ja, det är precis, det är ju också det. Det är ju överhuvudtaget att läraren måste ha utrymme, och då handlar det väl mycket om att dela in i mindre grupper och så. Men också välutbildade lärare i de ämnen som du utökar. Ja, absolut. Nu, tiden löper jättesnabbt. Jag tänkte att vi ska prata lite om kulturskolan också. För att jag hörde alldeles nyligen färsk statistik från Kulturskolecentrum, som är statens analysverktyg med statens kulturråd. Man har kunnat gå in och göra väldigt djupgående undersökningar av deltagandet i kulturskolan. Och konstaterar då att 11% av alla 9-19-åringar är aktiva i kulturskolan. Det är 181 000 individer. Och jag blev lite förvånad, för jag ser ju livaktiga kulturskolor och trodde att det var åtminstone dubbelt så många. Inget ont om det här, för kulturskolorna gör verkligen ett storartat arbete. Men Kulturskolerådet, som ju då är intresseorganisation för landets kulturskolor, de konstaterar ju också att det står minst 38 000 barn i kö
2020. Man säger att det finns ett stort mörkertal, för många kulturskolor har skippat sin KRY-system, så det finns inte. Kulturskolecentrum igen då, analysmyndighet och utvecklingsmyndigheten, säger att det är mest flickor i kulturskolan nu. Och det är mest flickor vars föräldrar har eftergymnasial utbildning. 79% av de föräldrarna i kulturskolan har det. I riket är det 58% som har eftergymnasial utbildning. Elever med utländsk härkomst är 18% i kulturskolan. I riket bor det 26% individer med utländsk härkomst. Kommunerna satsar 2,6 miljarder. Staten går in med 200 miljoner. Och nu flaggar ju Sveriges kommuner och regioner att kommuner kommer att få väldigt tufft kommande år. Och då är det 25% av alla kulturskolor som är rädda för nedskärningar och nedläggningar. Så det här är ju väldigt allvarligt. Och det är ju allvarligt på många sätt, för det handlar ju framförallt om möjligheten att uttrycka sig konstnärligt. Men jag kan ju säga då också att det vi ser i musiklivet så är det mängd, nu radar bristyrkena upp sig. Vi saknar ju ämneslärare i musik på alla nivåer och vi saknar ju ämneslärare överhuvudtaget i Sverige. Det är ju en konstaterad brist. Kulturskolorna saknar instrumentalpedagoger. Svenska kyrkan aviserar att de kommer behöva rekrytera 700 kyrkomusiker de kommande 10 åren. Och det utbildas i Sverige kanske 20 per år. Vi ser ju då som sagt en stor brist när det gäller blåsmusiker och vissa stråkinstrument är också väldigt svårt att få tag på sådana som spelar. Och det här handlar ju om våra orkestransamlingar med lika mycket om det fria musiklivet. Så här då, om jag säger det med kulturskolan, det här är ju också känsligt då, men vilka initiativ ska staten ha i det här? Kan man ge ett riktat uppdrag när det gäller blåsmusiken eller akustiska instrument och göra det möjligt att söka särskilda medel för att anställa lärare på akustiska instrument till exempel? Och ska vi ha en kulturskolelag eller inte? Vad säger ni? Jag kan börja, men svara då att jag vet inte. Det var ju lite liv redan när staten gick in med de här 100 miljoner och 200 miljonerna för att stötta kulturskolan, så var det ju, redan då var det lite liv då, för man ansåg inte att staten borde göra det. Jag tycker att det var, så efterhand så får man nog konstatera att det var viktigt att staten gjorde det. Och jag tror att utmaningen är ännu större nu. Alltså pandemin har inneburit att de sociala snedrekryteringen har sannolikt ökat rätt rejält. Att det blir de som känner till kulturskolan och de som själva är aktiva och engagerade i musiken som ser till så att deras barn går där. Så att jag tror att det finns ett ökat behov av att staten engagerar sig i det här. Exakt hur staten ska göra får man väl fundera på. Jag skulle gärna se att hela skolan var statlig. Man kan inte säga det här sammanhanget, men det tycker jag. Och då skulle det också varit lite lättare att hantera de tankarna kring att, ja, ta kulturskolan som ett exempel. Det skulle varit lite enklare att hantera det från statens sida om också hela grundskolan var statlig, så att säga. Så att det är lite svårt att, och ja, jag har inte bestämt mig vad jag tycker, får man väl säga. Jag kan se behovet, men jag tycker också att det finns tveksamheter kring om staten ska rikta vissa pengar till en viss sorts kulturutövande på det sättet som det förslaget innebär. Att man liksom skulle satsa statliga pengar just på blåset inom kulturskolan. Det finns så stora andra behov också inom kulturskolan och inom skolan. Det skriver jag under, det finns jättestora behov. Men jag slåss ju för blåsmusiken. Jag ska säga en avgörande fråga för kulturskolan är faktiskt kulturskoleavgiften. För det säger kulturskolechefen när man är ute och gör rekryteringar i skolorna och liksom försöker peppa ungar och fånga upp de här som inte föräldrarna tar till kulturskolan. Och så skapar man entusiasm och så skapar man glittret i ögat och delar ut anmälningsblanketter och så talar man om vad det kostar per termin. Och då är det många barn som bara slocknar och lägger tillbaka lappen och inser att jag kan inte ens komma hem och föreslå det här. Och det här... Så att om dessutom instrumentet kostar mycket pengar och man ska lägga ut de pengarna själv också, ja, så blir det ytterligare ett problem såklart. Ja. Det som vi då har en tanke om att grundskolan ska vara avgiftsfri så långt det bara är möjligt. Det där. Ja, och det är ju jätteviktigt för att komma till rätta med de där siffrorna som du sa, tänker jag. Alltså att det är de mest välutbildade barn som faktiskt går på kulturskolan. Så var ju inte tanken, kan man väl lugnt säga. Så att det är klart. Nej, men jag håller med Christer. Alltså det är svåra frågor som vi måste brottas mer med. Men som
alltså på den tiden när man ändå satt i en kommunal nämnd och man skulle spara pengar, så det första som kom upp varje år liksom i sparbetinget, det var ju det som inte är lagstadgat. Musikskolan var ju med där, alltså alltid, jämt. Ända till vi i politiken sa, nej men det går ju inte, vi kan ju inte lägga ner musikskolan. Nej, och så försvann den. Och så fick någonting annat. Så är det ju jämt liksom. Så det är klart att vi behöver fundera på om vi tycker att det är viktigt. Sen en annan grej som jag satt och tänkte på, det är, vi pratar mycket om bristyrken och vi pratar på att utbildning liksom måste leda till ett yrke. Men i den dessa, eller jag måste och måste, men det är många som vill det. Men i de där sammanhangen så hör jag väldigt sällan att musiklivet är bristyrke, måste jag säga. Det är mer industrin och det är mer andra saker. Så att jag tror att ni behöver höja rösten lite så att ni också hörs. Mm. Lite olika. Jag måste fråga dig då om kulturskolelagen. För det är precis det. Jag har jobbat administrativt inom kulturlivet i 30 år. Och varje år är det panik runt någon kulturskola. Och det är ju så tröttsamt. Det är ju sällan det faktiskt blir nedläggning. Men det är liksom som du säger, det är den första frågan som kommer upp som sparbeting. Så att det blir liv i debatten. Och för de som jobbar i kulturskolan är det här ju väldigt slitsamt. Att alltid vara ifrågasatt. Så ska vi inte ha en lag? Ja, nu får inte jag bestämma själv. Nej, men det, jag säger som Christer. Det är klart att det är en fråga som vi måste fundera mer på. Så är det. Vill du säga något, Sofia, i det här kring kultur? Ja, jag tycker att båda två är kloka, men det här är ju rätt känslig mark för oss politiker så fort någonting skulle bränna pengar liksom. Så att blåsmusiken är ju viktigt bland många andra saker. Och det var ju lite det som jag var inne på förut. Hur ska vi engagera våra barn och unga så att de faktiskt gör någonting mer utöver skolan? Och i den konkurrens som vi har då med dataspel. Och hur pass skadligt och hur pass bra är dataspel och så vidare. Jag tror att det tampas vi föräldrar med dagligdags. Hur stor del av dygnet som ska gå till det där. Så jag hade gärna sett att min son spela blåsmusik istället. Så Helena, hur ska jag få honom till att ta tag i musiken? Alltså han har ju talang för det egentligen. Betydligt bättre än vad hans mamma har. Hans pappa har som tur och lite bättre gener för ändamålet. Jag tror att du måste ta med din son typ på en konsert. Så man får höra och se. Det är underbar berättelse av en av fagottisterna i Kungliga Filharmonikerna som varit intervjuad med mycket runt blåsmusiken. Och han gick just på konsert i Stockholms konserthus med sina föräldrar. Så fick han se en skorsten längst bak i orkestern. Så när han gick därifrån så sa han till sina föräldrar, jag vill spela som där skorsten. Och det var för gott. Så det är mycket det här uttrycket. Det är otroligt viktigt också att kunna komma iväg på konserter, att se förebilder. Och då ska jag ta min sista här. För jag lägger där ett ytterligare tips. Är ju att lyssna på musiken som går i bakgrunden på dataspelet hela tiden. För det är ofta ganska bra klassisk musik. Ofta, precis. Mm. Ofta mycket brassinstrument och blåsinstrument. När det blir dramatiskt, då kommer trombonerna, kan jag säga. Då brukar de komma. Jag ska bara säga då, nätverket för professionell musik, blåsmusik i Sverige. Består av Försvarsmaktens 3 musikkårer. Det finns 4 blåsorkestrar med regionala uppdrag. Blåsa symfonikerna i Stockholm, Göteborg Wind Orchestra, Östgötamusiken och Gotlandsmusiken. Och det finns 2 institutionsbundna regionala storband i Sverige. Bohus Big Band och Norrbotten Big Band. Sen finns det ett antal professionella storband som är frilans. Men det här är det professionella nätverket i Sverige. Och då är det så att av de här blåsorkesterna så ser man ju då att just nu, just det här med att kommuner och regioner går tuffa tider till mötes, så är det uppe i Norrbotten när man tvungen spara pengar. Så där ligger ett sparbeting på Norrbotten Big Band eller på Norrbottens musik där Norrbotten Big Band ingår. Göteborg Wind Orchestra har varit under hot i nedläggning i många, många år, kämpar för sin överlevnad. Och Blåsa symfonikerna i Stockholm får ett förändrat uppdrag, vilket får ekonomiska konsekvenser. Så det här handlar ju också om kultursamverkansmodellen. Nu har vi bara 1,5 minut kvar, men kommer staten gå in och täcka upp när regionerna inte orkar med? Efter pandemin i kultursamverkansmodellen. Nu får jag ett snabba svar här.
Vad säger Gunilla? Den stärks väl i år, om jag har läst på siffrorna rätt, och kommer att fortsätta att stärkas framöver också, om jag har förstått det hela rätt. Det är ju inte mitt område, det är ju Christers. Mm. Det låter bra, säger Christer. Kommer staten att... Ja, staten halkade efter lite grann i början, men sen har tagit igen det senaste året. Och målet är väl att fortsätta göra så. Mm. Håller du med om det, Sofia? Jag har inte tittat på de här siffrorna, så att jag passar på frågan. Nu har det gått 40 minuter nästan så här, och vi ska avsluta. Vad tar ni med er från det här samtalet? En snabb runda. Vi tar den ordning vi började. Då blir det Gunilla först. Ja, men jag tar ju med mig att om jag vill fortsätta att gå på riksdagens öppnande i Kulturhuset och se fantastiska konserter, ja, då måste vi ju börja någonstans med de unga, med de små. Så är det ju. Mm. Tack, det var ett fint slutord. Vad säger du, Christer? Vad tar du med dig? Ja, men att det är både väldigt kortsiktigt men också väldigt långsiktigt problem, och man måste lösa båda de där sakerna, för de hänger väldigt nära ihop. Tack. Kanske den där musikutredningen som ni började diskutera. Läge för den. Sofia, vad tar du med dig? Att blåsmusik absolut är viktig, och att kulturskolan är viktig, och hur vi ska få våra barn och unga att engagera sig musikaliskt. Härligt. Tack så mycket. Tack så väldigt mycket för att ni var med på det här samtalet. Det kommer vara många som tittar den 22 maj. Så stort tack för ert engagemang, och för ert engagemang för samhället överhuvudtaget. Vi ska kredda våra politiker också som orkar jobba med detta. Så tack så mycket för att ni var med på det här. Tusen tack för att vi fick vara med, Helena.